för förändring på båda ytterpositionerna. En i backlinjen, en på det centrala mittfältet och en i anfallsledet för Mjällby jämfört med förlusten mot Hammarby. En kort variant den här gången och Bumme fötterna istället in då. Om man tar bollen förbi Josef Ceesay, det gör han. Och det är farligt med en boll! Den är farligt, ja, den lurar alla. Den där bollen, den lurar alla. För ring och då kan Löfgren komma till Löfqvist. Och lyftningen in i mitten och så är det ribban ifrån Löfgren. Mittbacken som fyller på. Det är fan det hurt, men Löfgren nickar ut och Löfgren kanske in i den här bollen också, det gör han. Men det rullar väl ut ändå. Är det inte så? Det blir en satsning där mot... Också hjälp av Fänger och undan för Hammarby. Ja, så är det igen. Både Bergström och även Sabovic alltid på plats där i straffområdet efter de där kvicka omställningarna får. Gabriel Johansson spelar sig behärskat ur den situationen. Här kommer Löfgren för Mjällby. Ja, den bollen letar sig fram. Så. Sabovic. Jesper Löfgren tar ett par stora kliv fram här. Och den är bra! Vilket mål! Ett drömmål här från Mjällbys sida. Tid och erfarenhet. Det är några som har det i Mjällby. Frisparken mot bortre delen och där är Miller och bollen där i mål. 1-0 Mjällby. Löfgren räddar den där precis på linjen. Så var det en väldigt speciell kamp här ute där Åsarna leder 2-0 till pausa och hade fått, och så är det nästan att det går galet för Brann. Aggressiv där. Ja, vi ser det börjar röra sig lite grann på Mjällbys bänk, så att vi ser ju att Emil är på väg in och min gissning skulle väl vara att Osmansevic här nära spelarbord så att han ligger kvar på banan efter smällan han fick innan. Så att så spelet får... Många UDS-minuter har vi inne på den sjätte nu. Nu är det på den sjunde. Kommer Jesper Löfgren. Kan Mjällby komma fram till en chans ytterligare. Jobb, chansar. Att han går in bakom honom om han ser ligger upp den. Men om kontrar så tror jag att han kommer ligga på samma sida. Två mål i alla fall från Carl Lindqvist hittills under säsongen. Här ska vi se, här är Jesper Löfgren. Nämnare som han var så bra på förra året, just spelet utan boll. Tog de där löpningarna som var så jobbiga men så nyttiga för laget. Det blir lite stillastående i ett Karlskrona hit. Men så tung för Mjällby AIF. I den 42 minuten tar FK Karlskrona ledningen med 2-0 genom nummer... Skrona där man nu får sätta ner en anfall som mittback och så vidare. Men ändå styrkan just att komma tillbaka efter den bleka första halvleken. Ja, framförallt så tycker jag det som är stora skillnaden tycker jag på Mjällby här. Och det är att de blev inte panik. Och, jag tror nog ändå att han är relativt nöjd med halvleken och kommer nog ligga hyfsat lågt även i början av andra. Och här har vi en 2-0 till Mjällby AIF. Vi har en lyftning av David Löfgren. Han ska kunna utmana Mjällby. Samtidigt som vi ser Mbungo. Ja, väldigt tur. Löser det fint. Där var det Mjällby 3-1 vid något tillfälle. Mjällby kommer igen här och läge. Aj, aj, aj.
Där åker han på en riktig rundpall, Jesper Lund. Ja, så är det ju. Och det, man ska tänka på också, dagens startelva så är det ju 4 nya jämfört med i fjol. Så att men de nya killarna har kommit in och gjort det fantastiskt bra. Ja, det ska vi se. Kommer Emil Åsa? Har han... Tillbaka till Gustafsson? Nej, det blir inte till Gustafsson. Lövgren då. Lövgren avancerar från högerbacksplats. Han håller oss ett skott och det går rakt in i mål. Det visar att man kan göra mål även i serien också. Så är det. Då ska vi ha hörna, David Lövqvist. Jesper Lövgren. Där har vi 1-0 härligt till Mjällby. Till inlägg. Mjällby biter sig fast. Löken alldeles städes närvarande. Jesper Lövgren. Oj. Det gäller att vara lätt och veta att man kan få en ny. Här är en stark kille. Gjort en jättefin match. Till pausvilan. Tycker jag Skövde spelar bra. 65-70 minuter i lägen. Är med i matchen. Fram till Mjällbys tredje mål kan man säga. Så. Lövgren. Vill den fortsätta avancera snyggt? Kan han komma till inlägg här nu också då? Nu ska jag se. Ja, han avancerar inåt. Ja, han får gå väl. Han fortsätter. Han tappar bollen där. Ja. Joel Nilsson, eller va? Ja, Joel Nilsson. Borta i solen. Joel Nilsson kommer till inspel. Styrs undan. Ja, Korskott där kommer! Det var Joel Nilsson. Det var Löfgren. Då har vi bengalerna kommit fram för Mjällbysupportrarna på bortasektionen. Det är häftigt med lite derbykänsla. Fin tunnel utav högerbacken Niklas. En lång boll av Mjällbojef. Carl Lindqvist vinner. Nej, det är Jesper Löfgren som hade ribbskottet i första halvlek. Men efter det har de inte skapat så mycket. Och det är Jesper Löfgren.